tjena YouTubers and followers. Ja. Har ni inte fått något på länge så tänkte jag skulle vlogga min dag idag. Jag vet inte vad speciellt det blir. Tilda ville hänga. Tälja eller någonting. Och jag behöver slöjda. Jag har beställningar som ska göras klart och sånt. Ulf skulle nog komma förbi. Maybe. Hans äldsta dotter, Anna Maria, spelar i två lag i handboll. Dels i Strömnäs och dels här i NIF. Så att om träningen var här idag, då skulle han komma också. Ja, det är väl vad jag vet. Två boka in sig. Sen vet jag inget mer. Men det ska vi gå och fylla det här med något kul. Jag sitter här med Chromebooken. Och jag har kollat Joe Robiné när han är och fiskar. Han kör ju så här kanotturer. Där han paddlar sjöar och så bär han kanoten mellan sjöarna. Det är så här sjösystem. Så han med sig sin hund. Tripper heter den ju nu. Hans förra hette Scout men den dog. Han och Tripper, ja, då har han med sig lite torrskaff och så sen käkar han fisk då i den mån han får det. Och hans filmer är så här en timme eller upp till över tre timmar ibland. Så det är som mycket fiske, mycket matlagning, mycket eldning, mycket ja, lägerliv och sådär. Meditativ och sköna. Klart skön snubbe att kolla på. Så kollade jag när Mose bytte avgassystem på Bovan, sin van. Kul film. Jajamän, dödsfälla har han byggt där med sin ramp när han ligger där under. Och svetsar och borrar och lever i djävulen. Mose. Ja, men den här ska väl handla mer om mitt liv än vad de gör. Jag ska bara berätta hur jag startar dagen. Som YouTuber startar jag dagen med YouTube. Ja, här har jag täcket som svepning, höll jag på att säga, men det har man väl på lik. Släpper väl fram snyggbarret här nu så ni... So you fall deeply and madly in love with me. Nej, just den är ju in love with me, annars hade ni inte varit här. Ja, men vi får se what I can deliver for you, audience. You're a beautiful, beautiful audience and I love you so much. Säkert ni är den stora vännen, LPT-1 av rymden, är den kejsare. Ska försöka behaga er med detta videografi-potpourri. Vi kör på. Ska vi bli någon frulle här så småningom. Frulle. Fruppe. Vi kör. Next scene. Ja, scen 2. Sändningen är sponsrad av Nyponsoppa. Ha. Nu har det en sån här med skinn här på. Och då jävla lila det. Jag har ju någon sån här ovana eller vana eller vad man nu kallar det. Jag byter kläder flera gånger under dagen. Det är som... Jag vet inte riktigt varför jag gör det, men jag tycker det som... Jag tycker att olika kläder har lite olika syften. Ska jag vara ute vid elden... Så har jag antingen grova skogströjor eller kaftaner, mörka kaftaner. Ska jag tälja har jag faktiskt också kaftaner ofta för att de går ju ner över knäna och ner mot backen så här. Så att det blir som ett förkläde. Det, alltså spånet, bosset åker ju ner istället för att hamna som inne i kläderna. Men när jag springer omkring så här i köket och diskar och ja, pysslar med allt annat och det, då har jag ofta bara en vanlig tröja, en tisha eller en långärmad. För att kaftanen, den får ju så här i diskbaljer och den får ju ner i allt möjligt. Sånt, alltså de passar inte riktigt till det. Jag vet jag varför jag håller på så. Kamma ut säktledarbarret.
Så att det blir att härska en dag till i denna gudomliga lejonman. Här var det lite stopp. Vanligt jävla vad heter det, balsam som man har när man duschar. Och så vatten. Bara sådär. Så drar man ur. Jag har ju sett att ni, många av mina followers, också är långhåriga och skäggiga galtar. Och det här är ju ett enkelt sätt. Eller ett enkelt, men ett behagligt sätt att få ur. Det ser ju ut som att man har skitigare hår än vad man har. Eller att man har en hårvårdsprodukt i håret i alla fall ser det ut som. Men det är ju egentligen, det kan man ju leva med. Och titta så här. Så att det ser ut som att jag har någon jävla gelé eller brylkräm eller något. Men det är för att det är balsam i det här vattnet som jag sprayar på. Så att enda gången mitt hår ser fräscht ut, det är precis efter jag har duschat. Och så låter det luft torka. Och så bara bangar ut det så här. Då blir det ju så där lite gyllene. Men vad fan, jag är inte här för att se gyllene ut i håret. Jag är gyllene i min själ. Med min Pride-borste. Så. Jaha, då ska vi ta en medicin. Tran. Det är ju D-vitamin och omega-3. Omega-3 är ju trevligt för hjärnan. Mm. Bra när jag häller olja. Jag häller fiskolja på tröjan. Det gjorde jag en gång. Undrar om det var på en kaftan. Så glömde jag det. Och så gick jag omkring och tänkte, fan, varför luktar jag fisk? Jag vill inte fiska eller något. Jag höll på som, den där tanken kom flera gånger ut. Fan, jag har ju drällt fiskolja på kläderna. Så att det är ett tips från coachen. Om ni ska dejta eller någonting, häll inte tran på kläderna. Ta det före ni tar på er en tröja. Om ni är som mig, gryllollar som gryllar. Ska slicka av skeden ordentligt. Så att det inte smakar fisk när jag ska äta frulle. Jag tänkte, vet inte om ni använder de här Kåsa Stor som de heter. De har ju en fantastiskt bra egenskap som jag ska visa för er. Om man har Trangia 28 eller vad den heter, minin. Den ser ut så här ihopsatt. Och då har man ju, ja, köket där det gör det. Men med de här, det är näst perfekt. Så att här har man ett litet matkit om man ska göra någon mini-hike. Jag har till och med använt som enda kök så här när jag typ fjällvandrat. Ja, men så här var det i hotellet i flera dagar. För då värmer ju bara vatten på morgon till kaffet. Så värmer jag på vatten igen. Så gör jag gröt. Och så värmer jag på vatten igen och häller det i termosen. Och så går jag då fram till lunchen. Och ja, är det bra väder så kör man. Är det dåligt väder så tar man termosvattnet och värmer torrskaffet. Ja, det är ett sätt som funkar i alla fall. Med ett litet kök. Idag blir det jordgubbsfilen. Jag vet inte om det här blir spegelvänt. Jag tror inte att det blir det när man youtuber. Jag minns fan inte. För att jag kör med selfie-kameran. Det är därför jag är osäker. Men med riktiga kameran så blir det ju inte så. Det är också jättekonstigt. Jag har fisk och citronsmak i munnen och ser fil. Jag flyttar den här också. Jag överbelastar min hjärna med intryck. Balsam, tran, fil. Och så kommer då den här. Man ska ju äta flera frukostar för att komma igång fint med dagen. Och jag tänkte att riktiga frullen att jag
alla saker. Alla har väl det här på datorn. Jag tänkte att jag skulle lufta fireboxen. Nu har det ju regnat i flera dagar, men jag har grillkol. Jag tänkte jag kan hälla grillkol i den här och så gör vi burgers som proteinfrukost. Jag tänkte bara, jag ska dra igång blodsockret bara. Jag blir en sån jävla grinolle om inte jag har blodsocker. Jag är trögtänkt, arg, otrevlig. Om jag då ska hänga med Tilda och Ulf så är det väl ingen hit om jag är hangry. Att jag är en jävla bitch mot alla. Ja. Tut, tut, här kommer jag med puffar som är rostade i honung. Jag kör inte en mukbang på det. Jag ska... Jag gissar inte att göra kaffe nu heller. Jag får se om jag gör det ute, men jag tänkte... Som powerboost blir det monster idag. Det här är ju en sockerfri, den blåa. Och jag har ju kört igenom alla smakerna som jag har hittat hittills. Jag har ju delat upp en del hit också. Det bästa av vår Insta-story, men jag har lagt det i blandbanden. Men det var ju den här som jag drack förr. För att jag är ju egentligen en light-drickare. Men jag känner nu när jag druckit sådana där flera om dagen med socker i. Så det är inte, dels blir mitt blodsocker. Jag har ju inte diabetes, men jag är ju en... Jag har ju någon som det jävla insulinintolerans eller vad fan det heter. Så att jag har haft jävla konstigt blodsocker. Det har varit yr och trött och skit hit och dit. Så jag tänkte jag skulle börja köra med de här då. Men då, det är det här som är den här riktigt jävla goda. När jag kände den direkt, vad saknar den här smaken? Den är bra. Tänkte om jag dricker den nu. Då får jag lite vojma. Kommer igång. Pratar lite fortare så ni får mycket mer pratat. Jag käkar kalaspuffarna och det. Sen vet jag inte om jag måste diska eller någonting i köket. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det var ställt där inne. Men jag tänkte att jag knallar ut med fireboxen sen och gör upp glöd i grillkålet. Och så grilla burgers ute. Det är sol, ser jag. Det har regnat i flera dagar. Det var ju sån regnstorm. Rainstorm. Skaka och braka hela huset. Det var som att man sprutar med en dusch eller en högtryckstvätt på rutorna. Mysväder. Jo, men så att min ved är ju förmodligen så jävla sur där ute så att det finns inte. Men jag tog in en grillkolspåse när det började snöa. Det var lite grann igen i alla fall. 2-3 sådana där fulla hur lätt som helst. Och ställde den vid elementet i farstun så att den... Den är nog fit to go. Vi provar med det. Jag tömmer den här och så... Ja, jag slår av er och så kör vi på då när det blir nästa scen. Ciao! Ja! Då är vi ute då. På gården. Packar upp lite i picknickkorgen här. Burger buns, hamburgbröd. Tändpåsen följde med. Tändstålet. Tommy Chacheras. Burger dressing. Skamburgare. Spisen. Ortskraftvin. Äggkartong med stekfett i. Ja. Det var typ det. Då tänkte jag att
bygga spisen då först. Min älskade lilla bushcraft-spis. Vi umgås inte så mycket som vi borde. Köp er en buskbox. Det finns olika prisklasser på dem också. Det måste inte bara vara de här märken som är dyra, ska jag väl inte säga, men som kostar rätt mycket pengar. De är värda det, men det finns annat. Jag sätter inte i botten plåten nu för att jag ska elda upp genom hålen. Så jag ställer den här. En kartongen med fett i botten och så spisen över. Så har jag i godispåsen har jag täljspån som jag slöjdar. Så. Och så har jag grillkål. Alltså det finns en massa bra sätt att hälla sånt här på. Och så finns det att ta dem med händerna om de blir sotiga. Och jag föredrar fan att ta dem blir sotiga. Så måste jag hålla på och köra dem. Hellre skitig än klantig. Så. Ska vi se. Då. Ja, men om tändpåsen ändå är här så kan vi ju köra den. Tändpåsen. Ta fram vaselinet. That's what he said. Så dränker man bomullet i vaselin, som ju är en petroleumprodukt. Det kanske inte är det bästa man kan ha, men det brinner förbannat bra. Så. Hur är det här som ni ser då? Så, det gick förbi lite folk. Det gick förbi lite folk. Nu tänder vi. Nu ska vi se. Så. Vi ser om det tar sig. Det borde det ju. Vad fan är det där? Så. Så. Ja. Det där ser ut att funka.
tänkte lågorna skulle komma igenom och käka röken så jag syns. Sen sitter och pratar i ett rökmoln som något orakel. Där någonstans. Där någonstans. Nu brinner fettet ordentligt i botten där. Så här kan man använda sitt gamla stekfett istället för att stänga igen avloppet. Om man vill. Det här tar ju ett lång tid, märker jag, så att jag kommer ju få klippa ner det här. Men det är okej. Vi kör. Jag tror att jag hämtar kameran och så filmar jag. Med framkameran lite. Kommer ta ett tag innan det glöd. Sen ska vi då sätta på det här gallret. Det följer med ett som är lika stort som själva toppen på fireboxen. Men jag köpte till det här som är lite större. Det här. Så det sticker ut åt båda hållen. Men då får man ju på typ två burgare eller hela korvar. Det kanske hade gått lika bra med standardgrejer, men jag tänkte. Det där känns lite vettigare. Den här spisen går ju att köra både med ved, flis, kottar, kvistar, kol, pellets, tesprit, gasol. You name it. Den går på allting. Den är som en liten... Jättekul uppfinning som Steve har gjort och som han förbättrar hela tiden. Fireboxstove.com tror jag han har. Om ni vill kolla på den. Yes. Där står min första nalginflaska. Jag tog bort de gamla klistermärken och satte på det där. Det är väl någon hindu eller någon buddha flum. Hindu tror jag. Det är coolt. Ja. Ja, då börjar kolet vara vitt på ytan. Det är det man ska vänta på innan man grillar. Så vi provar väl då. Fast det där var för dumt. Det var fan för dumt alltså. Jag orkar inte tjorva. Det vårpar väl när jag har sådär mycket glöd i. Det blir säkert mycket varmare än när man bara eldar. Så då vrider väl sig metallen.
Och då skulle jag behöva vrida i hela spisen. Jag tänker inte ta i den. Kolla någon som... Oh, kolla köttmagneterna. De är djupfrysta sak. De här är djupfrysta, vet du. Så. And we will have a bun. Så var det här med att inte stoppa in handen i påsen. För då kan alla börja mögla mycket fortare. Och så om man inte gör det. Så. Och sen då? Jag inte har jag tagit med någon bestick eller någonting, men vi har ju kniven. Vi har ju kniven. Borskraftaren. Det blir bra. Vi ser om burgern vill steka sig. Och så har vi Tony Chacheres Original Creole Seasoning. Min go-to-krydda i för hajkliv. Den är både stark och har en massa olika smaker. Och är salt även. Så att man behöver ta med sig något annat. Sen blir jag ju less på den givetvis till slut också. Jag gillar det enkelt. Nu är jag ju hemma på gården, men jag hade lika gärna kunnat vara mitt i skogen. Men skogen, vad fan, det var ju det Tilda sa. Eljusspåret och hämta granris. Har jag bommat någonting? Före klockan ett eller något sånt där. Den är väl typ över 12 nu. Ja, min hjärna. Jag kanske har lovat någonting som jag har glömt nu. Det var någon med Tilda i alla fall. Eljusspåret ut i skogen. Hämta granris före klockan ett. Ja men shit, nu har jag sumpat något. Jag tänkte att hon skulle komma hit. Fan, jaja. Hon klarar sig säkert i skogen utan mig. Annars får hon väl ringa fjällräddningen. Typiskt mig. Nå, man kan inte hålla reda på alla jävla människor. Jag kan inte ens hålla reda på mig. Jag har nog problem med mig. Jag är lite så här på min vakt om det kommer en gångstig här. Och så kommer det folk bara runt hörnet. Och hunden blir, man börjar skälla. Ja, det är ett jävla liv. Ett jävla liv! Så jag är lite beredd att suga. Säger han. Han håller med. Grilla dig du lilla börjare. Ja, men nästa gång vi använder grillkol så sätter vi då alltså grillgarret på plats innan vi tänder. Kom ihåg det. Kom ihåg det åt mig, folket. När jag eldar med ved så brukar det gå för dit det. Men jag förstår om det var om det vårpar metallen av att ha ett kilo glöd i sig. Det är ju något helt annat. Det blir som en smedja. Som en liten smedja. Ja, kanske lite... Nalgene, water. Där är brillorna. Bra att veta. Ibland så här när jag filmar med telefonen, då kan jag börja känna så här. Vad fan, telefonen är ju inte här i. Vad är den? Så sitter den på stativet. Nu luktar det burger. Då flippar vi. Åh jävlar vad snygg. Så snygg, jag vet inte om ni ser den. Riktigt stilig. Jag har ju papper. Jag har ju servetter. Jag har ju servetter. Så Petter. Subbar kör omkring överallt. När man bor på Vision då är det subbar och pickuper överallt. Det är det som gäller. Funktionsfordon.
Men alla har ju en funktion givetvis. Den lilla stadsbilen har ju en funktion i staden. Men inte här. Yeah, yeah. Den ladugården som är bakom mig, den har varit ett bageri. Den har bakat bröd till hela mig den en gång i tiden. Ganska så här rejäl, det var som cementblandare som blandade mjöl till deg och sånt där. Uppe på som något ställningar med trappor och så tippade ner dig tråg och grejer. Det kommer hundar ibland så måste jag kolla så inte den här ser. Annars blir det ett jävla skällande i filmen. Så att det tippades i tråg och så bakades i stora ugnar och ja, men massor med limper och grejer. Skitnice. Jaha, ja. Ser ni? Riktigt bra. Tror vi kör nästa. Så det blir dubbelt kött. Så värmer vi brödet. Så tar vi kreolkryddan och dressingen. För det var allt jag hade med mig ut. Men det blir så bra. Sen är så trevlig den här buskboxen. Firebox stove. Så mycket comfort, alltså så här. Den är trygghet och den är mys och den är funktionell och den är mat. Framförallt på vintern är den ju bra som fasen. Man ställer den på någon stubbe. Så far den inte ner i snön. Så slipper man elda i snö, för det är ju lite hopplöst ibland. När det blir en vattengrop av hela skiten. Men det vet ni redan, det har ni provat. Alltså det blir så mycket godare burgare också när man får röksmaka så här. Röksmak! Tänk att det här är mitt på dagen. Nästan mitt i centrum på den här stora byn. Vi är 200 meter från torget. Och så här livet är det. Jag vet inte hur ni bor och vart ni bor och hur det ser ut. Ni kan ju skriva där nere. Hur bor ni? Bor ni mitt i skogen? Bor ni på fjället? Bor ni på en ö i skärgården? Bor ni i ett vagnhus i skogen? Bor ni på ett kollektiv med hippies som gör frigörande andning och mediterar? Bor ni i en suterrängvilla på någon guldkust med tennisbanor och swimmingpoolar? Bor ni i en etta i Tensta? Bor ni i Götlaborg? En regn, vad hette det? Blöteborg skrev en. Det visste regn ut av helvete där nu. Så det var en på Facebook som skrev att han bodde i Blöteborg. Ja, det regnade här som fan i ett par dagar också. Det var storm och regn. Det ligger björkgrenar över hela gården. Men det är bra, det lägger vi i ögon sen. Det kommer ner grenar. Då vänder vi. Oj, så trevligt. Så himla så det ryker fint i filmen. Jag ser det här. Att det är lite snett, det kan vi leva med. Jag når er inte. Det är... Om vi ser den här pinnen av min arm. Det är ju minst 1,5 meter. Ser ni?
Så det är nog 2 meter till er. I can't reach you. But I can reach out to you. And that is what's important. Jajamensan. Det här kan ju bli spännande med lite krubb. Ska vi dra på lite Tony? Och på den andra. Så. Så ska vi värma brödet. Bröd ska fan i mig inte vara kalla. Jag har ju varit korvgubbe i några år förut. Och var det någonting som jag lärde mig så... Man lärde sig massor, men en grej var att värm för fan alltid brödet. Det blir så mycket trevligare. Och äta när bröden är varma. Varma bröd. Mera glöd. Kolla flottet på kniven. Brun. Jag vet inte om ni ser. Grillflott. Så. Så. Nu kan vi värma den andra patin också. Den andra pucken. Så båda är varma. Så där, ringa så käringa. Då. Ja, vi dressar väl i näven då. Dressing på en. Dressing på den. Dressing på den. Och så. Puck. Och så puck. Och så bann. Nu är det ingen lök och ingen gurka och ingen majo och ingen ketchup och ingen sallad. Men det är röksmak på köttet. Jag grillar några till när jag ändå kör här ute för att de... Då har jag ju röksmak på dem även om jag äter dem inne sen. Även om jag äter dem inne sen. Jaha. Flickor och pojkar och icke-binära och storkar. Är ni med då? Ska vi äta det vi orkar? For what we are about to receive, we thank you. Mums. Vi drar loss en köttbit. Kom. Sitt. Du ska få en till. Jävla vänta. Duktig kille. Jävlar. Bushburger. Är det som Whopper säger? Nej. De som har Whopper, vad heter den? Burger King. Grillat är godast. Fast det gäller egentligen bara burgare tycker jag. Alla är så här, man måste grilla och grilla. Åh jävlar, vad synd att ni inte ser det här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, men det kanske kommer här upp. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 Kanada-gäst på en rote. 17 på en rote. Fattar ni vilket vi är? Synd att jag inte höll den i handen så hade jag kunnat vända på det där. Det var mäktigt. Precis i trätoppshöjd så de var ju stora ögon. En rote gås. Vad säger de det, Zack?
Och det var en hel frysbox, en stor box, proppfull av det där var. Ja, man kunde äta gås hela jävla vintern. Jaha, har ni något uteliv då? Är ni ute i... Ja, ute överhuvudtaget. Och gör något. Jag är ju ganska apatisk i mitt liv. Men som tur var så har jag ju hund. Jag måste ju ut flera gånger om dagen. Eller per dygn. Jag är mycket ute på nätterna. Och då passar jag på att ta slöjdämnen och så passar jag på att... Ja. Sitta ute på fina ställen och andas och meditera och dra i med naturens... Alltså jordarna och sånt där. Men det blir ju inte så mycket hajkande när jag inte har gnistan. Det är synd. Jag brukar säga att jag mer ska försöka, jag ska öka och det blir bättre. Men det blir som så här, jaha, det är som den alkis säger att de ska sluta dricka ungefär. När händer det då? Jag ska försöka packa ihop ett sånt här litet kit i någon väska eller ryggsäck. Så att det är färdigt. Så jag bara behöver ta maten. Och mobilen eller en annan kamera som bara går. Att om jag ändå ska gå ut med hunden så tar jag med mig allt. Allt det lilla nu. Typ den här eldspisen. Buskboxen. Kniven. En fällbar såg. Sittunderlag. Ja, men lite sådär bara. Då stoppar man in någon jävla korvring eller något i fickan och så bara går. Mitt alltså kan ju sitta och göra snackbloggar och prata om vissa ämnen medan jag eldar och lagar mat. Sådana tycker jag själv är jättekul att se på. Eller kul, intressant. När en människa pratar om sig själv och sina erfarenheter och sina värderingar och... Ja, men sådär. Man får lära känna dem. Tycker jag är riktigt trevliga bloggar. Så jävla gott. Men jag tar bara fram en frysen så. Kom. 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 Det var lite... Jag hade lite gegg i ögat. God morgon gegga fast vi har varit uppe flera timmar. Hur är det med pojken? Kom och berätta. Kom. Här, sagt. Här, upp. Kom då. Hopp, upp. Hopp, upp. Här. Oj, kom du upp på bänken. Vad duktig du är. Jag tror den är för liten för dig. Han hoppade upp på bänken. Jag menar att han skulle sätta upp tassarna på mitt ben. Vad duktig du var. Hoppa upp på en smal bänk. Men hoppa ner. 26 kilo hund. Upp på en sån här bred bänk. Ja, det där var ju kul. Ska du komma här och prova? Kom och prova. Här, upp hit. Titta. Titta, upp här. Kom. Upp här. Här. Upp här. Det går nog inte. Det är för smalt och trångt.
Jag tyckte det där var skitroligt. Om jag sitter på en parkbänk eller så, då hoppar han ju alltid upp och sitter. Eller inte alltid, men ofta sitter han ju upp, hoppar upp och sitter med mig på parkbänken. Så han trodde det var det jag menade. Fast när det är så här brett. Halva hunden får ju på utsidan. Du var ju alldeles för stor för den där bänken. Inga näsa, alltså det här blir så sak. Jag räknar det här som ett matbord. Så inga hundnäsa på matbordet, även om det är en eldstad nu. Vi räknar det här som ett matbord, hörru. Nu lägger vi på nästa burger. Oj. Det var ju jätteroligt. Kom. Kom. Hopp. Det går inte. Är jag tokig? Är det svårt att göra nu när man står där nere i en smal springa bara? Går det inte att busa då? Burger time. Ja, hur vill han ha sin andra då? Ja, tack. Jag tror jag tar den likadant som den första, tack. Nej, men säger du det? Det blir väl trevligt, hör du? Ja, det är alltid trevligt med glödgat kött. Vad tycker du om glödgat kött? Är det någonting du skulle vilja smaka från nästa också? Skulle du vilja det? Ja, det tycker jag. Klart vi ska dela kött, grabben. Det är klart. Nu hostar jag armbågen, även om det är grill. Grillrök, alltså. Mm. Ja. Lite vapenvård, även om jag ska grisa ner den igen. Grisa ner den igen. Jaha, ja. Undrar om jag får några mess om att jag borde vara i skogen eller något. Ja, jag ser ju inte det när telefonen är där. Det är den här. Den är världens bästa nyspulver. Det var därför jag började. Ja, men... Nej. Det är en rolig sak med Zack. När jag är flockledaren och börjar nysa. Så tror han att jag skäller. Och när flockledaren skäller, då skäller flocken. Så det blir jättesvårt att sitta och skrika att han ska sluta skälla. Medan jag fortsätter att nysa. Det blir jättemixade signaler. Vi ska skälla. Nej, vi ska inte skälla. Vi ska inte skälla. Ja, jag vet att jag är knäpp. Zack. Jag vet att jag är knäpp. Är du knäpp? Jag har ett bra citat. Jag ska dra det sen. När jag äter den andra burgaren. Jag ska hämta Ginny närmare så ska jag äta burgaren och dra detta citat av Iodin Jupiter, den store poeten. Alltså jag hör dörrar öppnas och stängas hela tiden när jag tittar. Hej! Tildish, hon är inte i skogen. Alltså, jag var ju lite osäker. Hur var det där att hämta granris i skogen före ett? Före fyra? Shut the fuck up! Jag börjar ju fyra. Ja. Men alltså, jag har en plan. Har du en plan? Kom och var med på YouTube. YouTube, var är du? Där är YouTube. Kom! Det ska ändå klippas. Får man röka på YouTube? Ja, det får man. Men man får inte skälla på YouTube. Hej. Är det tisdag idag? Ja. Hur är det? Jag har fyllda vecka på det. Då börjar man alltså. Skönt. Jaha, ska jag mata dig med en hamburgare? Nej, gud. Är du mättish, fettish?
Nej, jag äter morotskaka. Vet du, i min värld är så de inte det riktigt. Nej, men det är typ en halv. Det är inte samma grej. Gud, vilken ångest jag har på något sätt. Jag har lämnat hit min bok. Vadå då? Jag visste inte vart jag hade vatten. Vet du vad jag har med mig? Nej. Jag visste inte vad fan vi ska göra. Jaha, här är den. Fast jag tror jag behåller den. Eller ska du ska till skogen nu? Men alltså, jag har en sekatör. Ska du ta med kniv? Tänk om det kommer en bjärv. På eldspåret. Ja, det är där de är. Bjärvtätaste området i Sydostasien. Alltså det håller på att falna lite. Vi kan... Vad är det för en liten grej? Va? Vad är det för en liten grej? Alltså det är min firebox. Mm. Den som har sån där bushcraft-spis. Mm. Alltså, jag tänkte att jag kör den bara med grillkål. Med allt vad så jävla blött. Men då är ju ett härligt spån. Jag tror den jag tänder den med så här äggkartongspryl. Har jag visat det? Jag häller i stekfett i gamla äggkartongen. Ja. Jag tänder med det. Jo, säger du. Det har du visat 40 gånger. Minst. Så är det. Tanterna gick till affären eller något, de gick förbi här. Alla tanter? Ja, de här två bara. Mm. The tents. Det här blir bra rök. Jag hoppas det är säl i. Men jag tror att det faktiskt är asp det här. För att säl blir så gott med det här. Ha. Hur ser de bladen ut? Sälj. Mm. Du vet de här med att visa piporna. Hoppaskarna. Mm. Säljpipa. Ja. Det är sälj. Mm. Det är enklast att förklara så. Damn, det var så där jag tänkte att jag skulle få lite fire. Lite fire. Var det Frida? Poppa då. Är det popping på gång? Jag satt här och funderade. Vad sa vi? Jag tänkte att du börjar nog men du kanske kommer. Så kommer jag på, vänta nu. Det var ju någon Noelius-spår och granit. Jaha, sitter du och väntar på mig i skogen? Nej, det kunde vara ju så. Nej, jag börjar. Och så slutar du 9. Mm. Men jag tänkte ju så här. Att om jag går dit nu. Ja. Ja. Jag tänker ju kanske att det inte är superpoppis att dra med sig det igen. För att? Men jag vet inte om man är så klippa. Nej men du är ju bara alltså helt svår. Ja. Annars tänkte jag att man kunde gå och hämta det ikväll. Mm. Men jag sätter det nära vägen. Nej men det är bara det. Mm. När jag hämtar käppämnen där så tar jag ju ofta under trådarna. För allt som är där växer ju upp. Mm. Det ska ju ändå bara mejas ner. Mm. Så då bara, åh vad bra om de kommer upp där nu. Mm. Jajamän. Den är ju ledig imorgon. Tycker du att vi ska ha käppfabrik? Typ. Jag har ju lite pissat på den här filmen. Så jag har tid. Nu kommer de här sötingarna. Men då måste vi nog hålla i den där. Fast de brukar, de är rätt kompis med honom. Han brukar ändå ropa på dem. God dag på sig! Hej! Är ni ute och joggar? Ja, vi har varit ute i röden. Det ju så fint. Ja. När det slutar, när det slutar blåsa regn genom väggen. Det var som om huset. Ja, jag ser du grejerna där i barken. Ser du på barken? Ja, men där är den där föll. Storgran där. Han föll ju över så. Men jag säger, när det var som värst när det regnade och blåste, det var som om man var inne i en biltvätt med huset. Jag har gått till den här glasdagen stod mjölk på graven.
På graven? Ja. Men det har de väl tagit med traktorn då? Ja, den hade. De har fixat det. Har de fixat det? Med traktorn? Ja, jag tänkte annars ska jag säga åt dem. För det ska ju vara respektfullt på en grav. Det ska ju se ut som att... Ja. Jag står ju på det sen. Men hur det här halvövi suttit kvar, björkarna, då har många blåst med. Om halvövi har varit kvar. Ja, de så att det blir segelyta. Ja. Det har du rätt i. Det kom mot mycket här. Helt riktigt. Mamma! Ja. De är inte rädd för det. Nej, de är inte rädd. De har ju hälsa. På sin livstid har de hunnit se flera hundra hundar. Kanske flera tusen. Fler tusen. Jaha. Mm. Då ska vi bygga och sen börjar det. Oj. Av bästa sort. Så. Ja. Ja, men det får han. Jävlar vad snabb. Han spelar med fingrarna. Har jag samma tur igen? Kan du? Hallå. Mm. Vad sa du att den där äter fika dig med? Mm. Mm. Så är det väl. Det är faktiskt det bra livet där. Mm. Mm. Det är bästa vapenvården. Nu får köttfettet och så. Mm. Kan inte bli bättre. Yes. Då torkar de inte så här. Riktigt tjusigt. Och så lite. Vuxet och fint. Dra på kläderna. Men... Bästet! Skicka inte med den till mig när jag filmar. Så. Ja, men vi kanske stänger den där då. Mm. Så kan vi prata hemligheter när de hör oss. Mm. Ja, just det. Jag lovade ju att dra det där citatet. Och så här var det. Att frodas i sitt eget vansinne måste vara lyckan. I och din Jupiter. Poet. Pissi, pissi. Ja, nu är jag ute i skogen. Och han med. Och hon med. Hämta lite granskott. Lite granskott. Ska försöka få över henne hit på en liten... Snackning. Jag måste ju visa. Vi måste ju visa oss lite för. Så. Hej till. Jag tänkte du skulle visa sekretören. Den var så jävla morbid mysig. Ser ni? Den där kan man klippa isär. Men, nej, växter med. Riktigt nice. Ja, är du nöjd eller vill du ha mer? Mer. Då kanske jag ska leta ett handtag när jag ändå är här. Mm. Pippi-handtag.
Har du kniven med dig? Så. Om jag har kniven? Nej, jag har bara kniven med. Mm. Jag får batonga med den om jag måste. Mm. Ja, men då kör vi med igen. Förresten så sitter vi på en vindfälla, en fura som ligger här. Och grenarna som står rakt upp där, de går ju att ta på vintern. Jag antecknar bara det i huvudet. Det är ju, förstår du, veden kommer att sticka upp. Mm. Att det vet man om man går här sen, att det har vi. Och knäcka loss. Mm. Ja, då fortsätter vi. Alltså jävlar vad snygg jag var. Varför är jag alltid så jävla snygg? Jaja. Nu går vi hem. Från skogen. Och det blev en fågel också. Jag pratar med den här. Hemåt. Så, nu är jag hemma. Och nu behöver gubben vila lite grann. Fan, jag har en tova här. Får ta det sen med balsam då. Ja. Nu blev jag aldrig någon kaffe, så jag drar en till. En till monster. Klockan är, jag vet inte. Faktiskt. Det är inte 4 i alla fall, för det är just den. Den är 2 eller någonting, jag vet inte. Jag har ändå hunnit med mycket nu. Kolla YouTube. Käka frukost 1. Var ute och elda. Och gjort hamburgare. Och så gick vi till skogen, jag och Tilda. Jag tog ett handtag sämre och hon skörde granskott. Vi var på någon impediment. På någon allmänning där. Där det bara är mejat. Det är bara lera och vältor och skit. Så där kan man ju som ta lite grejer. Skål! Sankmark var ordet jag sökte. Sankmark. Ja. Jag är trött, men det är skönt att leva. Det är så här att ibland så, ofta om det är mig, så känner jag orkar inte. Det går inte. Jag är fyr. Jag har ont i benet och jag har, ja, men det ena och det andra. Men om jag hela tiden lyssnar på det och bara stannar hemma, så händer det ingenting i mitt liv. Utan då får man plocka fram den där jävla inställningen. Hälla isen och kaffe eller någon energidryck eller något, och så bara, vad fan gör det om det är ont eller om det är vingligt eller yrt eller något. Det är ju ändå livet. Nu har jag ju kommit hem efter att ha levt ett par timmar. Om nu Ulf kommer och vi gör något mer. Sen kanske Tilda kommer när hon slutar jobba 9 då, det vet jag inte. Alltså kanske kommer ännu någon mer. Jag menar, om jag bara säger ja till folk så här. Kan vi göra det? Jag bara, ja visst, självklart. Och så bara pressar jag och kör. Så när jag somnar den dagen, då har jag haft ett liv och jag har varit med om saker och jag har gjort grejer. Och ofta blir det att jag inte orkar. Jag ligger i sängen här med min delfin mot magen. Men de dagarna, om de då är 10 000 eller 1 000 eller vad de nu är. Det flyter bara ihop till en enda gegga. Den dagen jag ligger och ser livet passera i revy. Så blir det ju bara en scen sådär. Jag ligger med delfinen mot magen med 3 sekunder som jag sett det. Även om det var flera år av livet. Det är inte att leva. Ja, det var kallt och gott. Jag ska slå av inspelningen. Och så kör vi med det sen. Välkommen till denna dag i mitt liv.